Premiär förra veckan och det här var alltså avsnitt 2. Nästa söndag fortsätter vi följa New Orleans-teamet. Nu sadlar vi om till film The Amazing Spider-Man börjar alldeles strax. Kåre är väldigt svullen runt halsen och det är troligtvis där hon har blivit biten. I värsta fall så kan Game Over vara redan efter 4 timmar. Djurens hjältar står tisdag 20.00 på TV3. Här har du en bil nu och du är biltjuv. Vad skulle du göra? Börja med det här. Två före detta kriminella ger sig återigen ut i samhället för att begå brott. Men den här gången för att lära oss hur man stoppar tjuven. Skulle någon komma in i mitt hem så skulle jag tycka fruktansvärt obehagligt. Ja, det här känns ju riktigt tidigt. Alltså. Det där tog 12 minuter att göra. Stoppa tjuven. Premiär torsdag 20.00 på TV3. My son Aaron, his tireless efforts fulfilled and ultimately... his life. I don't want to talk about what happened that day. Hey, you. I gotta go to work. Who has to be at work at 2 a.m? I've already called you a cab. The book. The CIA's top 10 list of the most critical threats facing our country. What do you got for me? An American doctor abducted. Has less than 8 hours to live. Let's bring him home. Nationens säkerhet är hennes andra prioritet. How confident are you that you will kill him today? 70%. Call me when it creeps over 99. Katherine Heigl. Are we going to get them? I am going to end every single one of their lives. That's my girl. State of Affairs, premiär torsdag 21.00 på TV3. Peter Etz blir under 90-talet polisens infiltratör i de beryktade MC-gängen. På kort tid stiger han i graderna. Med uppdrag som i tiden ska visa sig allt svårare att klara av. Självklart så vill ju inte Karin Götblad att sanningen ska komma fram. Då inser jag att det här är början till mitt fall. Jag ligger och sover och så ringer min speciella telefon. Och jag svarar då och det första jag får höra då det är... Du avslöjar. Brottskod, premiär torsdag 22.00 på TV3. Redo för nya projekt? Just nu, stor realisation på Hafa badrum. Från 20% rabatt. Bygghemma.se. Byggvaruhuset på nätet. Sverige har världens kanske bästa kranvatten. Därför har vi gjort en kapsel som förser vattnet med alla de där vitaminerna och mineralerna som du behöver för att må bra. Happy är ett nytt slags kosttillskott och en naturlig del i en aktiv livsstil. Det är ett enkelt sätt att ta vara på livet. Gå in på vår hemsida och starta en prenumeration du också. Hos oss har vi alltid 30-70% lägre priser. Så du får mer mode, outdoor och heminredning. Stockholm Quality Outlet. Smartare shopping. Uppe sent. Blåsigt ute. Länge vid datorn. Är ögonen torra, röda, irriterade? Red Eye är en ny ögondroppe som ger skön effekt på röda och irriterade ögon. Red Eye ögondroppar finns på ditt apotek. På tisdag är det premiär för Mordet där vi berättar offrens historia om tiden före och det fasansfulla dådet. Det finns lite förhandsmaterial på vår hemsida men kolla in programmet på tisdag 9:00 här på TV3. Nu filmdags, The Amazing Spider-Man.